right when you die. Idag kommer ju Linda hit och då är det ett nytt var. Det blir svårare ju längre vi kommer. Om Claes känner på samma sätt som jag så skulle jag bli väldigt förvånad om jag får åka hem idag. Men sånt kan man ju aldrig veta, så det är ju lika nervöst som det brukar vara. Har du gjort det i ordning för kvällen? Tackar. Nej. Nej. Jag är optimistisk. Det är jag med. Jag tänker inte packa först i dags. Men jag ska inte åka hem, har jag bestämt. Jag ska ha Claes. Jag ska inte åka hem ikväll. Alltså. Det har jag uteslutit att packa väskan. Det ska jag inte. Utan, jag ska packa upp hela väskan istället. Det hänger i garderoben hemma hos Claes här snart. Och åka på kärlekssemester och gifta mig sen. Det blir bra. Och sen kommer det gå många barn här på gården sen. Så det blir kanon. Högst 10. Jag älskar barn. Så det skulle kunna gått vara 10 barn här på gården. Ulrika är ju den av oss som verkligen visar känslorna på utsidan. Jag är väl kanske lite mer som en mussla. Jag håller dem för mig själv. Jag tror ändå att Claes har förstått vart jag står någonstans den tiden vi har haft för oss själva. Hej! Hej Linda! Välkommen! Du jobbar och sliter som vanligt, va? Ja, alltid något som måste göras. Vad är det nu då du pysslar med? Ja, jag spänner av bremmarna lite här. Det är dags att klippa gräsmattan, den var väl lång. Jaha, ja. Du hinner tänka på sånt också. Ja, det måste vara lite fint också. Nu har jag så vackert besök, ja. Är stämningen bra? Ja, stämningen är faktiskt bra. Alla är glada. Ja, ja det funkar bra faktiskt. Så vem är det som flörtar mest? Ulrika har ju varit lite mer rakt på sig där. Ja. Den, ja, jag har hört om pussen. Ja, visa sina känslor. Mm. Han är inte med riktigt, nej. Men var det mysigt att få en puss? Hon är jättemysig. Att hon tar för sig? Ja, visa sina känslor. Ja. Den går sig. Ja, men det känns i alla fall skönt att det är som en sån här flörtrig och kärleksfull stämning. Ja, ja, man måste också gå på hjärtat. Man kan inte bara tänka... Men det är bara hjärtat du ska gå på. Det är bara hjärtat. Man måste tänka lite också. Nej, det är lätt farligt. Jag gör inte alls att man tänker kärlek. Det gör du inte. Nej. Jag tror att det är Ulrika som får åka hem idag på grund av att det är lite mera fart och fläkt i mig och Sandra. Hej. Du vill sitta närmast. Ja. Jag vill att åka hem, jag ska stanna kvar här och det står jag för att jag ska. Tycker ni att Claes är tydlig nog? Eller skulle ni vilja veta mer vad han tänker och vad han känner? Mer. Han är som en mussla. Oj. Man får dra saker ur dem. En söt liten mussla. Ja, precis. Ja. En söt mussla. Ja. Jag funderar lite på det här fram och tillbaka och... vridigt och vänt på allting. Men jag har ju gjort ett val. Och jag tror det är rätt. Jaha, så vilka två är du mest intresserad av? För det är det handlar om. Ja. Vem vill du börja med att bjuda in? Jag vill fråga dig Sandra igen. Om du vill fortsätta vara på gården. Ja, det vill jag. Jättegärna. Härligt. Det känns jättebra. Jag är fortfarande kvar. Då blir det faktiskt en tid till som jag får vara här och fortsätta lära känna Claes och visa vem jag är. Ja, då är det Sanna eller Ulrika. Ja. Vem är du mest intresserad av? Jag vill fråga dig Sanna, om du vill stanna kvar. Absolut. Härligt. Ja, då fick du dra det korta strået den här gången. Ja. Hur känns det då? Ja, det känns tungt. Men... Mm. Har du känt av det här på något vis? Eller kom det lite grann som en chock för dig nu? Ja, det blir nog en liten chock. Mm. Vi gör så att du går in nu, så kommer Claes in sen. Och så får ni prata ut ordentligt. För jag säger att du blir ledsen. Ja. Fan, jävligt. Nu efter valet så är det såklart en stor lättnad. Samtidigt så var det jättejobbigt att se att Ulrika blev så himla ledsen. Jag förstår att du blir ledsen. Ja. Hur känns det? Jo, det känns sådär. Men... Ja. Det kändes inte alls bra att Ulrika tog ut så hårt, att de blev så ledsen. Det är det värsta jag vet att göra någon besviken.
Jag hoppas att klara det. Ja då. Hoppas lycka till. Jag hoppas att Ulrika kommer över det här. För jag vill ju inte att hon ska gå och vara besviken en längre tid. Jag hoppas det ger sig snart. Klasen har inte riktigt förstått hur mycket jag tyckte om honom riktigt. Jag gjorde allt jag kunde få visa. Jätteledsamt. Det står alltid någon där ute och väntar. Så vi får se vad som händer när jag kommer hem. If I could change one thing in life, I'd make time for us.